jag var ju på en bar. Nej, exakt det jag menar. Du körde ju solo, men det var som att Frida kollade på mig som att jag var där. Tänkte jag, fan, han du där. Nej, men du var ju ensam på Frankrike. Ja, vi var några stycken till, men ensam av oss, det är riktigt. Det var jag. Ja, och det var väl en så här typisk Frankrike-match där de gör precis det de behöver. Och man tänker bara att de är så här bra när de inte alls är särskilt bra. Hur bra kommer de vara när de är bra på riktigt? De har liksom allting och de är så... Jag skrev väl att de är i sån total samklang med alla de här trenderna som finns i den moderna fotbollen. Att kantspelet är det viktigaste. Du ska ha en stor, stark boxspelare där inne. De ställer upp med Dembélé, de ställer upp med Mbappé och de har Giroud i mitten. Det är liksom ett lag som är förgjort för 2022. Hur var det att se de spelarna det bara flöt på då? Nej men man blir ju varm va? Nej men det är sekvenser när de är helt fantastiska. När Griezmann slår liksom på ett tillslag 30 meter vänder om. När Mbappé tar fart i sina 40 km i timmen löpningar. Jag trodde att de skulle ha det ännu lättare än de faktiskt hade det. När man ser liksom laguppställningen och det är Dembélé och Mbappé mot Berezinski och Matt Cash. Men Polen gjorde en väldigt, väldigt bra insats och var ändå inte nära. Det är ett stående tema här att Linn ställer frågor om sport och jag försöker få saker att handla om sånt som inte är sport. Du har ju varit här nu i 2 dygn, ganska exakt. Vad skulle du säga är dina intryck så här långt av hela VM-upplevelsen? Den franska spelanalysen skiter jag rätt fullständigt i. Nej men det är alltså det omedelbara intrycket och det blir ju vad det blir när man landar så här mitt i att det handlar mest om att lösa någon slags logistiskt pussel att komma in i ett mästerskap och känslan är att det här är inget fotbollsmästerskap utan det är ett OS. Det här är, påminner oerhört mycket om hur det funkar på ett OS. Det är ett stort presscentra här, det är generiska arenor på en väldigt liten yta, det är busstransfer hit och busstransfer dit. Generiska inte arenorna, här måste jag skjuta in. De är mycket men de är fan inte generiska. De är generiska i det att alla är nybyggda liksom. Ja, att det finns ett här, de är ju oerhört vackra, det är något som har kommit bort kanske av förklarliga skäl rapporteringen, det är ju arkitektoniska mästerverk, många av dem. Men att det är liksom, du är inne i en bubbla på ett sätt som man är väldigt van vid från vinter- och sommar-OS men inte alls van vid när det gäller fotbollsmästerskap. Så det är den stora skillnaden tycker jag. Allt övrigt inte inräknat. Och vi åkte ut till öknen. Ja, ditt älskade Al Bayt där uppe i Alger. Och apropå arkitektoniska mästerverk, den arenan är otrolig. Mm. Och vi har reserverat oss så väldigt många gånger så vi behöver ju inte nödvändigtvis upprepa det uppenbara precis varenda gång. Vi inser att priset är oförsvarligt högt, men som arena betraktat är det ju ja, men en av världens bästa, det måste man väl nästan säga. Just för att den är allt annat än generisk. Den är uppbyggd som ett beduintält. Och det är inte bara den du var igår, Al-Tumama, det ska ju vara någon muslimsk mössa. Och det är det väl, men det är inte lika slående att oj, det här är något annat. Den är ju liksom, vad ska vi säga? Den ligger också upp på en höjd. Och då tänker man så här, har de löst den höjden? För det kan man... de nog ha schaktat upp, ja, för absolut. Men jag vet inte om det är bara en barntanke att liksom... Att öken är mer liksom plan. Ja, men här yes, är liksom thank jävla höjning. Det här är inte en billig kaffe. Nej, det ser jättedyrt. Det kommer det vara. Nej, men den är ju extraordinär. Finalarenan är också extraordinär. Containerarenan är extraordinär på sitt sätt. Dit ska ni ikväll. Det är sista matchen bokstavligt talat innan de packar ihop containern och monterar ner den. Så det ska du vara glad att du hinner uppleva. Men ja, du sa ju, det är ju ändå, för mig är det lite sådär att jag, ifall man ska tillåta sig att ha favoritarenor, då finns det ändå flera kandidater. För dig är det ju tältet alla dagar i veckan. Och du tog farväl av tältet igår kväll. Ja, jag tog farväl av tältet och när man har ställt om sig för att man ska åka hem, då blev det som att då har man ju redan gått vidare från VM. Alltså, så att då var det gjorde inte mig jättemycket att matchen var lite tråkig igår. Att tältet inte kändes lika coolt. Men hade tältet tappat också? Ja, det kände var jag. Så det är sista dagen på Roskilde-känslan. Ja, det var inte så dramatiskt när vi skulle gå från tältet. Jag trodde du skulle ställa till liksom emotionella scener. Jag skulle ta en bild för en gångs skull. Ja, men det var ju det minsta jag förväntade mig. Jag trodde liksom att du skulle gå och klappa på väggarna. Ja, jag var liksom klar. Titta upp i det mönstrade taket. Ja, men får man göra ett inpass just där? Alltså, du har reservationer och brassklapparna då, kring att ta in liksom konstnärliga värdet av arenorna. Jag tycker att det är förbannat ansvar också man är här att göra just det där. För det är också en del av förklaringsmodellen sådär. Alltså, de har gjort det här, de har gjort in världens främsta arkitekter, de har på
på samma sätt att vi sitter vid Nationalmuseet här, där de liksom har köpt in konst från Frankrike, några av världens främsta konstverk kan de liksom plocka hit. Och det är också en del av vad Qatar är, det är en oerhört vital del av vad Qatar är, med all medvetenhet som vi har pratat oss liksom till förbannelse kring. Men om man ska förstå vad Qatar är för någonting, så är det en oerhört, och vad VM är, så är det en oerhört vital del att ta in de bitarna också. Ja, men det är klart att, det har vi också sagt 100 gånger om, att i någon utsträckning är det klart att man får vad man betalar för, och man vet vad man betalar för, och man vet varför man betalar. Och det pratade vi om en del i gårdagens chatt, att det är lite svårt att förlika sig med att många uppfattar det som någon typ av motsättning, att arrangemanget flyter och att folk är glada och att arenorna är spektakulära och att det är lite dramatisk fotboll i slutet av mästerskapet. Alltså, det är ingen som någonsin hade förväntat sig något annat. Det är just det de har betalat för. Utan frågan är ju inte om det är ett lyckat mästerskap eller inte. Det är en av frågorna, men det är inte huvudfrågan. Huvudfrågan är vad priset är för allt det vi ser och upplever. Och inne i spektakulärt helt, så vad skulle du säga om fotbollen som spelades där igår? Ja, det känns som att jag har två analyser av den matchen. Ja, och den ena är jättepositiv och glad, och det är att Jude Bellingham kan göra storverk när han får ha den här fria rollen och ja, löpa, hänga med upp, och Jordan Henderson överträffade förväntningarna. Och, men det var de högt ställa förväntningarna. Ja, ja, men verkligen. Och nej, att England har en sån himla varierat anfallsspel och varierat sätt att kunna göra mål på. Målen behöver inte bara komma genom Harry Kane, utan de kan komma genom Phil Foden eller Bukayo Saka. Eller det finns många som kan kliva fram. Sen min andra del av analysen är att de där första 30 minuterna när de här bongotrummorna, när de liksom, ja, ekade i skallen på en, och engelsmännen. Ja, men särskilt extra mycket under de här inledande 30 minuterna, för att engelsmännen, och du och jag sa det till varandra, Linn, att engelsmännen, de gav ju inte ett ljud ifrån sig på läktarna. De såg så jäktade ut och så... De var paralyserade. Jag var paralyserade. Nästan råkråligt. Liksom. Men orkestern är väl här, eller? Orkestern är här. Blåset är här. Jag tror att den är här i lite reducerad omfattning. Vem är det som fattas? Trombonen borta liksom. Fjärde alten finns inte. Nej, men de var ju chanslösa mot liksom det här frenetiska trummandet. Går det fram ifall man ser England på TV hemma? Eller Senegal på TV? Att det smattrar så... Nej, alltså det är mer som en sån här vag kuliss liksom. Det är inte vårt hela genomslaget. Jag satt och höll på att somna. Sen match klockan 10. Det är lätt att man nickar till. Men varför var de så nervösa publiken? Alltså, ska de liksom lyfta sitt lag även ifall de är nervösa? Jo, men de var ju inte, England var ju inte bra de här 30 minuterna. Och det är där jag känner på något sätt att jag fattar hela den här grejen med att de spelade ju faktiskt med i stort sett en trebackslinje, som att Luke Shaw tryckte upp så himla högt och Kyle Walker föll tillbaka. Jag tycker inte heller att Kyle Walker ser ut att vara i 100% i form, vilket gör mig lite orolig. Det är en sak att ställas mot Sarr, nu ska han ställas mot Kylian Mbappé, då vill man verkligen ha honom i bästa möjliga slag. Det är sjukt att han klarade sig undan ett gult kort där han verkligen sablar ner Sarr 4 gånger om tills han var säker på att få ner honom. Och väldigt tacksam för England att han slapp det. Ja, men precis. Och sen Maguire Stone som slår bort en hel del passningar. För det var väl så också att de hade pratat om, det märktes ju att Maguire och Walker då, alltså de yttre mittbackarna, att de skulle på något sätt vara med och bygga upp spel och se till att bryta ner Senegals kompakta försvarslinje. Tyckte inte riktigt de lyckades, så det var mycket på grund av dem själva, att de själva slarvade med passningar och så. Så att de där 30 minuterna får man ju känna att när man ställs mot Frankrike, ett så bra lag med sådana spelare som Kylian Mbappé och Giroud för den delen. Då kan man inte spela på det sättet. Så känner jag. Så att det är delade känslor. Men det finns väl inget scenario, oavsett hur man värderar England, där den går in som någon typ av favoriter mot Frankrike. Även om England spelar väldigt bra, så tycker jag att Frankrike måste gälla som favoriter. Ifall det sen är liksom, ja, men det såsiga lågtempo England, ja, då blir det ju ännu svårare såklart. Men hur man än vrider och värderar, tycker jag att Frankrike är favoriter in i en kvart. Alltså jag håller ju med. Och sen lyssnade jag på radio i morse, engelsk radio. Och då hade de med Julien Laurent, fransk
fransk expert som bor i England. Som gillar gamla fotbollströjor. Det gör han väldigt mycket. Men fan gör sånt. Och Julien är oftast väldigt arrogant. Man har det här franska draget att han är väldigt, har väldigt högt självförtroende. Förstår inte vad du pratar om. Ni är väldigt lika på så vis. Men han tyckte liksom att nej, men Frankrike kan inte vara favoriter i det här fallet, för att England har så himla många spelare som ja, kan göra mål och som liksom kan bidra i anfallsspelet. Fler än vad Frankrike har. Och jag tyckte det var intressant, och sen pratade de om mittfältet också. Att, ja, men Englands mittfält är kanske bättre än Frankrikes. Så att, ja, för jag håller med, jag tycker också att Frankrike går in som favoriter. Men handlar det inte lite om så här vilket England man får se? Så det är, jag tycker det är en identitetsspännande fråga. För jag kan, enda möjligheten jag kan se att England går in och får den matchen är om England bestämmer sig för att vi behöver inte kontrollera. Vi sitter djupt. För att de klarar inte av att bygga spel igår. Backlinjen, defensiva mittfältet, klarade ju inte av att bygga, att länka med anfallsspelet. Harry Kane fick ju droppa 60 meter till slut. Liksom. Men får de väl fram bollen dit, då händer saker. Nej, det är deal. Vad var den hette nu igen? Croissant. Tack så mycket. Det var någon som skrev in här att du hade aura att inte äta frukost. Ja, men det här vet jag inte vad det är. Men det vet ju du, att det kan jag ju med stolthet slå fast att frukost har jag inte ätit sen, ja, på att säga, sen vi kom till Qatar, så är det definitivt. Men det är ju liksom hela 2022 har jag väl knappt ätit frukost när jag var ute. Men sen om det här är frukost eller vad det är, det vet jag inte. Det tror jag inte. Och nu är snart 11:30. Det är något mellanting. Ja, men det är bra. Någon arabisk kryddblandning, ja, inne i croissanten som de kallar för za'atar. Ja, visst. Och det, där har vi varit för. Inte på frukost, men... Med halvt. Simon, var du klar med... Nej, men jag tror att det är grunden. Jag tror att det är grunden för England. Alltså, vågar de det då? Nej, jag tror inte att det ligger för att de spelar den här sorts kontrollfotboll liksom, och göra det mot Frankrike och liksom försöka så här, metodiskt ta sig fram, vilket de inte klarar av med den backlinjen, med det låga mittfältet, och sen liksom blotta sig för den kontringsmaskinen, den kontringsfarten som Frankrike har, då tror jag de är chanslösa. Sen är det intressant med liksom hela det nationella fotbollscyklet, för det var också någonting vi kan återkoppla till att vi pratade om det igår, att både jag och Frida känner att den här bilden av att England alltid tror de är bäst i världen, den är i grunden inte sann. Men när det väl tippar över, och nu är det på väg dit, och det är inte riktigt gjort den, men skulle de lyckas krångla sig förbi Frankrike, då är guldet klart. Då är det bara, alltså, då är det bara liksom, inte bara det här guldet, utan då är det världsherravälde för all evighet. Det finns ju absolut en tipping point där det händer någonting med fotbollscyket, och det blir just det där som, ja, men vi fördomsfullt kanske tror att det alltid är, att de tror att de är bäst i alla lägen. Inte alla lägen, absolut inte. Men när det går lite bra och när någonting börjar närma sig, då är de ju serber mer eller mindre. Då är det Balkan. Då liksom flyger de ju högst. Inga problem. Ja, inga problem. Det är skillnad på en jag-svag kille med 2 öl i kroppen och 8 öl i kroppen. Ja, det är ungefär så. Ja, så är det. Man går från självföraktet till att... Alltså jag skiljer en annan människa nu. Ja. Till att vara äga världen. Ja. Men också på sättet som Senegal... kollapsade på något sätt, det gjorde man också förvånad. Nej, och jag tyckte att de måste ju på något sätt, även om det är tungt att släppa in ett mål precis innan halvt, eller ja, i 38:e minuten eller vad det var på det sättet, så borde de väl ändå ha känt att ja, men vi kan ändå göra någonting mot det här England. Men det var som att gnistan helt slocknade. Jag tror också att man är såklart, men jag tror att man saknar Gana Gay mycket också. Ja. Det var ett, ska inte säga lika stort bortfall, för det är ju inte, men på ett sätt de inte får den där stadgan och sådär. De är ett mer svårforcerat lag med honom, och det hade de mått bra av att ha igår. Innan vi tar frågorna, Frida, du gick ju ner sen till, var du mixade zonen? Nej, jag lyckades, komma in på presskonferens. Ja, det är min tjej. Ja. Och där fick du lite svar på varför stör du inte klämmerna? Ja, precis. De bekräftar ju inte rakt ut, men vi kan ju anta att det som skrivs i tabloiderna är sant då, att Raheem Sterling, att de hade inbrott i hans hem i England och att hans familj ska ha varit i huset när detta skedde. Och det är ju tyvärr en vanligt förekommande grej i England och har varit de senaste åren. Polisen har påstått att de börjar få det under kontroll, men så sker detta, vilket ju indikerar att de inte alls har det, ja, har koll på läget riktigt. Så att han var tvungen att åka hem, eller han kände sig tvingad att åka hem till England för att stötta sin familj, men han väntas komma tillbaka och återansluta till truppen. Det Southgate sa var att det inte påverkade hans laguttagning, vilket man nog kunde anta också, för att det finns trots allt andra spelare än Sterling som har klivit fram, som Phil Foden exempelvis. Så att
rent sportsligt så märktes det ju inte att Raheem Sterling var borta, men det blev ju en jättegrej, en jättesnackis. Mm. Det här var väl, alltså Surrey bor väl Sterling är numera som Chelsea-spelare, så söder om London. Rätta mig om jag har fel, men det har väl inte varit alls särskilt mycket i Greater London. Det var nästan det, bara varit England, nordväst, mm. alltså Manchester, Liverpool. Mm. Några har drabbats. Jag vet att Frank Lampard är Jaha. En av dem. Ja, just det. Rätt många av den typen, vet Tamara Ecclestone heter hon, va? Är något med Bernie att göra? Ja, precis, dottern till Bernie. Jag vet att, vem är det mer som har, det är någon annan också. Så att det sker lite grann, men du har rätt, det är framförallt i Cheshire och de områdena. Jag kan tänka mig också att det planterar också en oro in i truppen, inte för att Raheem Sterling försvinner, vilket såklart alla känner med honom och lider med honom, men det är klart att tanke två är ju också, har min familj det säkert och bra och tryggt hemma, eftersom det här är inte ett enskilt fall, utan det är en trend och en tendens. Vad var det med Anders Svensson typ 2008? Det var ju någonting som hände hemma som gjorde att han tvingades gå igenom mästerskapet med en sån här typ av oro. Det kunde inte ha varit väpnat med rån. Jag har svårt att tänka mig. Men det var någonting och jag kommer inte kunna plocka fram det ur huvudet. Så någon får skriva in. Det är någon som minns vad som hände. Anders Svensson fick bekymmersamma samtal hemifrån under EM 2008. Vilket gjorde något med hans turnering. Mm. Det är då någon svensk motsvarighet och därför garanterat mycket mer småskalig. Men det gnager i huvudet när jag får upp tanken och inte får tag på den. Det var ju någonting på EM nu senast, men det var ju bara att, eller bara var det inte, men nu gick det bra, men att Seb Larssons bil började superbrinna. Ja, men alltså det var en elbil som från AIKs sponsor, tror jag, så det var ju dåligt på alla sätt och vis. Mm. Men det var ju typ på natten när den laddades liksom. Men då kommer jag också ihåg att det är det närmsta ett familjebekymmer jag kommit till landslaget. Under ett mästerskap. Utöver graviditet eller förlossningar då? Ja, utöver det. Som är ett familjebekymmer. Nu vet inte jag om ni har hunnit se någonting idag, men BV undrar, vad säger brittiska pressen efter igår? Är det VM-guld eller är de mer rädda efter EM-finalen? Frida? Ja, alltså första sidorna bådar ju gott, om man säger så. Det är många bilder på Jude Bellingham. Framförallt, jag trodde nästan att Harry Kane skulle slinka in ändå på ettorna eftersom att han gjorde sitt första mål och så. Men nu är de helt sålda på Jude Bellingham. Det var bara fråga om honom på presskonferensen. Så är ju också engelsk liksom. Det finns ju ingen annanstans där man är så sugen på the next big thing. Mm. Liksom. Det är Boy Wonder och på ett sätt var det ju Gassa 1990. Han var ju inte så ung, men det var ändå liksom den statusen han fick. Mm. Och sen blev det Michael Owen 98. Wayne Rooney 2004, de liksom... Theo Walcott 2002, eller ja. 2006, ja, vilket jävla avtryck han gjorde. 2002? Nej, fan, 2006. 2006. Fan, de var ju 12, liksom. Ja, var han inte det? Ja, var Svennis, just det, sant. Yngsta engelska landslagsspelaren då. Han 17, va? Mm. Ja. Han spelade inte en sekund 2006. Mm. Nej, vad var grejer med det egentligen? Och det var det Defoe som inte fick platsen? Ja. Men jag tror det var att, Svennis ville ju ha någon typ av joker, någon sorts X-faktor. Tänkte att, det här vet vi inte riktigt vad det är, men vi får höra sensationella saker. Men det är snabbt. Det är snabbt, så inåt helvete. Och ja, det var väl grejen, tror jag. Ja. För oss som mest ser fotboll under VM, vad är det som gör Mbappé så bra? Alltså om vi pratar om Theo Walcotts snabbhet, så det är mycket det. Alltså, det är klart att han har extrema tekniska kvaliteter, extrema fysiska kvaliteter, men framförallt så är det att han är från stillastående så fruktansvärt snabb. Och det är ju att slå en, man ser liksom så här, världens bästa backar som står mot honom. Och han står stillastående och han rycker som någon tecknad figur. Det är ju den stora saken med honom. Sen tycker jag att det finns brister i hans spel fortfarande. Att han kanske också hänger samman med att han har det där otroliga övertaget. Han behöver inte vara smartast i världen alltid. Han behöver inte alltid tolka spelet perfekt. För han kommer ändå till sina 3-4-5 chanser per match tack vare att han är så snabb, han är så teknisk. Fan vad härligt att vara han. Alltså det ser underbart ut. För alla oss som liksom har som fotbollsspelare gått igenom en hel karriär utan att kunna dribbla en motståndare och dessutom varit långsamma. Alltså, det är som de här drömmarna man på natten med att man kan flyga eller sjunga opera. Så tänker man att det är att vara Kiki Mbappé. Jag drömde det senast om att sjunga opera på natten. Jag drömde mer om de där 5 ören han pratade om innan. Men absolut.
När slutade din karriär? Det var inte många år sedan, va? Är den igång? Nej, alltså den är inte så definitivt avslutad. Du har inte haft liksom avtappning? Nej, jag har inte haft resetmatchen, inte där. Jag har inte blivit applåderad av planen. När spelade du senast en tävlingsmatch? Om så. Kan vara 5 år sedan kanske. Det är så länge sedan. Ja, det tror jag att det kan vara. Helt extra undra, inga skandaler i VM, behöver inte ett VM alltid en skandal? Men vi har väl haft en del, ja. Onana och ja, serberna, hur vill du värdera dem? Ja, alla politiska skandaler, alltså ja, Serbien på alla plan, skandaler. Palestinaplanstormningar, regnbågsfanstormningar. Men alltså, om man går in på hänt extra grejen så är det väl serberna, då är det väl serberna som toppar den. Liksom serberna. Ändå fotbollsrelaterat Kamerun eller? Jo, i någon mån är det ju det. Sen spinner det iväg och handlar om makt och hierarki kanske snarare än någonting annat. Mm. Serberna vet vi ju ändå inte exakt vad som har hänt. Det klarnar väl med tiden. Ja, men det får hänt extra reda ut. Jo, nej, absolut. Har det någonsin stoppat dem? Ja, alltså det är inte oserbiskt. Det är inte lite Balkan när Blaovic firar som han firar efter målet. Mycket penis i VM generellt så ju. Ja. Alltså Pulisic, penis. Ja, jo, Kroatien-tabloidernas. Titta här, I can have pineapple. Nej, men vi befinner oss på ett ställe, alltså det som heter Nationalmuseums lilla restaurang, och de har bakverkskonstnärer tydligen. Den här är Nordströms. Nej, du har beställt 2. Du har beställt, men, nej, men den här beställde inte jag. Ja, den kommer från mig. Ja. Jag gav det till Simon. Simon slösar vidare. Men det här, kan inte det här vara en Fagerlundsk scen födelsedagstårta då? Nej, vi får hjälpas åt med den. Och en tidig för mig. Ja. Men jag tänker att Belgiens, de har ju varit Paradise Hotel om något, ja. Det här mästerskapet. Nej, jag tycker så. Lite eftersläppande skandaler. Nej, de är nöjda. Det är helt extra som inte är det bra. Vad händer där nu? Nej, det var, det är en prinsesstårta är det ju. Jaha. Carl skriver, är fembackslinjen med Trippier, Trent och Walker ett bra alternativ för att försvara sig mot MKP? Men han ska ha 3 högerbackar. Trippier, Trent och Walker. Ja. Han tänker ställa 3 högerbackar mot Mbappé. Ja, det kan han glömma. Däremot så, det kan Carl glömma. Alltså jag är ganska säker på att han kommer att köra med en trebackslinje. Jag tror det var därför Kai Walker också spelade på det sättet som han gjorde. Är du spelbar här med mitten? Så jag är intresserad, eller jag är spänd på att se om det då kommer att bli en trebackslinje och att han väljer att sätta in Trippier också som någon sorts extra livförsäkring mot Mbappé, och om det är så att han då inte vågar spela med Saka liksom i en sorts wingbacks roll, eller om han väljer att spela som han gjorde igår, just det här med att de är flexibla, att det är en fyrbackslinje på pappret men att det kan bli en trebackslinje. Jag tror ju, känner man Southgate rätt så kommer han kommer köra ja, både livrem och hängslen om han kan, men ja, jag är inte helt säker om då vad han tänker. Jag tror att du har rätt. Stolthet och integritet och min modell. Försvar först, i första rum, alltid. Nu ska jag smaka denna innan jag ställer nästa fråga. Det var någon som undrade hur traktamentet är i Qatar. Det vet vi inte, men det kommer inte täcka den här katten, tror jag. Ja, vi fick indikationer på att det var lägre än vi trodde. 600 kronor per dag. Ja, det var sådana indikationer. Vi hörde mellan 500 och 600. Ja, det var ju bättre förr. Förut var det lite mer så happy-go-lucky med det. Att det var så ambassadörshustrun som gick ut och fick frågan. Så vad behöver man för att överleva en dag i just det här landet? Det var bättre. Vilket ju förde med sig att Japan hade traktamenten på 1600 kronor per dag 2002. I ett land där man absolut kunde gå runt och leva ganska gott på 40 kronor om dagen. Det kan man ju inte riktigt här. Svårare, mycket svårare. Jag älskar folk att höra det. Liksom journalister som gnäller på ersättningar för att vara i Katar för låg, bara sätter upp oss. Ja, men det kan de. Ja, Brasilien går mot Argentina i semi, va? Det kan de väl. Det kan de. Brasilien, Argentina, semi. Man känner bara sådär faktafrågor. Men det fan googla, kompis. Jo, men det är så, för det är Spanien. Jo, men det går ju knappt att googla heller. Nej, slutsträdet alltså, är svårt åt dem. Spanien-Portugal, som det ser ut. Spanien-Portugal, kvart. Väl. Spanien-Frankrike säger mig då. Och så Brasilien.
Argentina på andra halvan. Oj. Inte laddat med. Martin undrar, är det alltid lika enkelt att sätta ihop en krönika oavsett hur en match utvecklar sig? Läser ni varandras krönikor och hur blir man en läsvärd krönikör? Många frågor. Jag kan väl, vi tar väl en i taget. Jag kan börja med den första och det var någonting om ifall det var olika, lätt eller svårt. Ja, nej, men det är ju en jävla skillnad beroende på matchutveckling. Jag och Simon pratade om det bara när vi gick hit. Att vi fick ju båda skriva matcher igår som var ganska, inte avslagen, men de var ganska avgjorda ganska tidigt. Och då är det ju på ett sätt lätt att skriva, för då kan man ju skriva under pågående match. För det är ganska uppenbart att ja, men nu blir det så här. Det kommer inte hända något jättedramatiskt som liksom kastar omkull hela berättelsen. Då är det ju ganska enkelt att bli klar i god tid och sätta punkt och skicka in och publicera. Men det är ju samtidigt så att krönikan kommer ju någonstans att följa matchens dramaturgi. Och är inte den så stark, då blir inte krönikan heller så stark. Då blir det liksom en enkel krönika att skriva, men inte nödvändigtvis en krönika med särskilt bra sväng. Så det är ju liksom både upp- och nersidan. När det händer något väldigt dramatiskt i slutet, då är det helt jävla hopplöst att skriva snabbt, för då måste man ju vara beredd att kasta bort allt det man redan har formulerat. Men det blir oftast bättre i slutändan för att det lever. Ja, exakt. Matchen. Mm. Krönikan följer matchen. Så är det väl när man just skriver den här typen av matchkrönika som vi gör mycket nu, att det är där skillnaden ligger. Sen var det en fråga om, ja det var fler, nu kan vi bara bolla bollen vidare. Ja, fråga två är för Frida. Vad var den frågan? Läser ni varandras krönikor? Och hur blir man en läsvärd krönikör kvar? Ja, alltså det har jag gjort sedan jag var 8-9 år. Så ligger det till. Nej, men det gör man. Jag gör det ju främst för att, men särskilt under det här mästerskapet, så jag kan ju inte skriva om samma sak. Jag tänker, jag kan ju inte upprepa samma sak om vi skriver om samma lag och sådär. Så att av den anledningen så läser jag allas krönikor. Men på tal om det där med att det kan vara svårt att skriva. Jag hamnade, och det vet jag att du och jag, Erik, pratade om, att jag hamnade i den situationen med Tyskland och Costa Rica som hade jättemånga lager, alltså den matchen. Och egentligen var det ju inte det som hände i Tyskland och Costa Rica. Det hade ju egentligen ingen betydelse i slutändan, eftersom att Japan gick och vann mot Spanien. Och så skulle man ändå skriva om den matchen, och där kände jag efter att där hade jag ångest alltså. För att det blev inte riktigt bra. Där skulle man nog tagit ett djupt andetag och liksom deletat allting och skrivit om. Men så är det ju ibland, jag vet inte, jag har inte samma erfarenhet som ni heller. Det ska du vara glad för. Men en enda gången jag blev riktigt stressad, det var, och då skriver inte jag ens krönikor, det var när Tyskland mötte Japan, och det var ju deras premiärmatch båda två. Mm-hmm. Och Tyskland började med att hålla på munnen, och det var en så stor grej. Och sen bara går liksom Japan och vinner. Så tänkte jag så, fan ska Erik få ihop detta? För att då, det måste ju vara svinsvårt, när det är så två starka liksom, berättelser som går parallellt. Jo, det är jättesvårt, för dels gäller det, på ett sätt, det blir bättre ifall du väljer ett spår och kör det tydligt. Men det är ganska, man känner samtidigt också att man har någon form av förpliktelse att förhålla sig till hela berättelsen. Men oftast blir det liksom en tydligare text ifall man faktiskt väljer. Och den krönika minns jag blev lite varken hackat eller malet-aktig. Så nej, det finns utmaningar. Det är ju, jag brukar säga att det här är ju extremsport i vår nisch av journalistik. Det är nog helt annat att sitta hemma på kammaren med ett reportage och liksom fundera och välja väg och formulera sig i liksom flera arbetsdagar. Här är ju liksom, det är en 15-20 minuters period som det ska hända, och liksom alternativet att det inte blir något finns inte. Det måste ju bli något, och det är jävla Formel 1. Det går inte att säga något annat. Det är hemskt. Ja, det är absolut jätteroligt. Det är jätteroligt. Det är extremt, för att det här med snabbkrönikor, alltså de som lämnas i princip på slutsignal, det var väl mestadels din uppfinning, tror jag, 2014 när vi åkte till Brasilien och inför VM. Vi skriver alla matcher och texterna ska vara klara på slutsignal, krönikor. Och jag vet att i det mästerskapet, för att ta ett extremfall, så skrev jag Mexiko mot Nederländerna. Mexiko med sin historia, den går alltid till åttondel och åkte alltid ut, hade gjort det liksom alla VM i princip. Och de är i en situation där de efter 90 minuter leder med 1-0. De är i kvartsfinal, de har brutit sin stora förbannelse. Och det är ju hela texten. Det hela texten är liksom Mexikos folks längtan efter att äntligen bryta förbannelsen med åttondelar. Nu har de gjort det, och det här betyder det för Mexiko.
Och så i 90 minuter så kvitterar Nederländerna. Vilket är så här, ja okej, okay, jag har min krönika, den är färdig, den är väldigt bra och den är värdelös. Men okej, okay, jag har i alla fall en halvtimmas förlängning på mig att formulera om nu Holland skulle vinna istället. Och så efter 95 minuter gör Holland 2-1. Och då sitter man ju helt totalt naken och ska lämna en krönika på att ja, den här förbannelsen lever och frodas. Det är det tuffa. Derbyspöket finns. Ja. Derbyspöket lever. Det är inte så att det inte finns ett visst mått av hur ska vi se om man löser det här då, när den vändningen sker. Man ska alltid glädja sig åt andras utmaningar. Okej, vi tar två frågor till. Vad fan, Simon har ju bara ätit en halv, nej, en tredjedel samtidigt. Ja, men får vi hjälpa till? Var lojal. Du beställde två hela och ätit en tredjedel. Jag beställde en. Den var svingod, men den är jättedyr. Alltså ja. Det känner man. Det okay. Ja. Smakar den? Dyrt. Mm. Ja, den var fan god alltså. Jag säger det. Och jag gillar inte annan alltså. Pastry är art. Är ett landslag kapabelt att vinna VM två turneringar i rad i modern fotboll? Blir Frankrike först? Ja, den är jävligt intressant. För jag tillhör ju de som brukar predika det här. Att det ska mycket till för ett landslag att hålla över liksom, två mästerskapscykler. Ska man liksom, hålla över två VM, då är det ett EM i mitten också. Och i modern tid är det spanska landslaget runt 2010. Som har lyckats med det. Deras cykel kom visserligen och inkluderade två EM snarare än två VM. Cykel vill du ha det till. Absolut. Cykel heter det. Cykelen. Ja, det är fan intressant. Frida också, är det cykeln för dig också? Ja, jag har ju jobbat bort det, men det är ju... Jag är ju för... Precis, det är all heder till Linn som ändå håller fast. Ja, det vet jag. Ja, men för mig är det väldigt distinkt cykel. Absolut. Ja, ja. Nyckeln och också. Ifall man då klarar det, alltså, jag håller ju Spanien som... Men kanske tidernas bästa landslag. Jag är lite svårt att värdera brassarna. 58-62 för den delen 1970. Men Spanien håller alltså otroligt högt. Mycket av den anledningen. Liksom Xavi-laget, de höll, vann inte ett mästerskap, de höll fan över tre. Och det var nog helt extraordinärt. Det är väl brassarna 58-62 som har lyckats försvara ett VM-guld. Och skulle Frankrike göra det nu, då måste man ju liksom uppgradera och revidera allt man har känt kring Deschamps. Då blir han ju en av vår tids stora fotbollsledare. Sen har det ju hänt en del med det franska laget sedan 2018. Det är ju helt oundvikligt, men jag tycker det är ju i grund och botten samma lag. Ja, men alltså, ännu bättre. Alltså, för Mbappé är 4 år äldre, som är den stora. Alltså Dembélé är nu inte 12 år längre, utan han är med och spelar liksom. Så, och alltså, jag tror att förutsättningen för att Frankrike nu skulle kunna göra det igen, det är ju att de har, det är inte en generation som Belgien eller Kroatien som bygger på att vi har 5 väldigt bra spelare, klarar de av att hålla och synka över 4 år, eller ens 2 år. Här så kanske det är 4-5 världsspelare, det kanske är 20 spelare som är strax under den absoluta liksom Ballon d'Or-nivån. Så att du har liksom en som bredd i det där fotbollsundret som gör att du kan, de kan försvara sitt guld. Att de ens är med i diskussionen utan Benzema, Kanté, Pogba och ytterligare ett halvdussin stor, det är ju vanvettigt. Mm. Det är ju liksom en av de djupaste talangpooler vi sett, den som de har kunnat plaska i runt stor Paris i, ja, nu 15 år beroende på hur man räknar. Snabb fråga här då. Förstår England Mbappés storhet? Känns det att de har varit rädda ifall det var Erling? De förstår absolut. Vi är inte helt efter här borta på brittiska öarna, om det är folk tror det. Det visar också på, eller alla ser inte på annan de fotboll. De sätter skitmycket annorlunda fotboll, det gör inte. Men Champions League, där brukar ju Mbappé vara ganska hyfsad, så att absolut, det pratas väldigt mycket om Mbappé redan nu. Ja. Men, och Matty Cash, han hade ju en bra, han gjorde faktiskt en bra match mot Mbappé och det räckte ändå inte. Så att det är väl där det också man känner att det måste till någonting extraordinärt för att man ska kunna stoppa honom. Så att, Fan, Matty Cash ändå liksom. När blev han polsk landslagsman? Är det ett år sedan kanske? Ja, det är inte länge sedan. Och innan dess var det ju, nu har han ju gått bra i Premier League. Den är liksom, han har vuxit på flera sätt, men då var han ju verkligen en dussinspelare. Sen blev han polsk landslagsman, fick vara med på vägen till VM.
fick möta Emil Forsberg, bara en sån sak. Och nu han glider runt och mött Messi och Mbappé på en vecka. Mm. Fick ju Messis tröja av Dibu Martinez. Mm. Hoppas det fanns någon som fick Mbappés tröja till honom också. Det är klart killen ska ha något att minnas. Mm. Han är verkligen... Alltså, han pratar ju inte polska. Han pratar lite grann, men inte flytande. Han är från Slow, eller så. Slow. Fan, det är Office-land. Alltså. Born and raised. Men jag tycker ändå att han känns så otroligt polsk nu, Vera. Jag vet inte vad det är, men det är någonting i hans spelstil. Och du är från Trelleborg, så du kan dina polacker. Jag kan mina polacker. Nej, men han har tuffat till sig. Han var ju, höll ju på att åka ut till och med mot Saudiarabien där när han drog någon armbåg i tinningen på någon spelare. Han har verkligen... Ja, han har släppat upp. Jag tycker att han lever upp till det här polska medborgarskapet. Ja, det är fan ingen liten. Ralf, kan Japan skrälla igen? Du ska dit. Jag ska dit, jajamensan. Ska till, eftersom att det är väl inte liksom, det var inte glamourlotten i dagens matchlotteri som jag fick. Men jag har fan ingenting emot det. Alltså, det är otroligt att se liksom, Japan har den möjligheten. Kroatien chansen att fan göra det igen. Det är en jättematch. Sen är det kanske så att Brasilien på 9-24 är lite mer lätttuggad på förhand. Men det är klart att Japan kan skrälla. Skulle nästan gå så långt att jag säger att det inte ens är en skräll ifall de slår ut Kroatien. Det är en överraskning, men det är ju inte lika långt bort i tanken som segrar över Tyskland och Spanien. Så ja, jag överskattade väl Senegals skrällchanser igår, det är bara att tugga i sig. Jag satt och sa att de kanske fan har 40% ändå. Japan, ja, jag får väl dra ner det lite, men då fan har de 35, en på tre tror jag nästan att de tar mot detta Kroatien. För jag tror väl att Kroatien trots allt ändå får se som lite svagare än 2018. Japan känner ju själva att det här är fan vårt bästa landslag någonsin. Och de borde ju ha gått i kvart redan 2018. Så nu har de, om inte goda, så definitivt klart med att vara chanser. Känns inte avgjort på förhand, det är det jag får ta med mig när jag åker till Al-Janoub. Exakt, och det är fan att, seglet. Ja, det har vi sagt att det är tältet som är din favoritarena, men seglet är ju nästan där och utmanar. Ja, men det är väl inte själva arenan som är favorit. Nej, det är att vi har ett bra trädgårdshäng där ute. Där hittar man er i sofforna. När Malena på DN kom förbi någon gång, då låg jag typ och sov. Ja, och så hade vi någon godis på som är oss. Nej, det var ju en timme vi behövde. Ja, men alltså nu när vi hittade också, det är ju fantastiskt. Jag ser verkligen fram emot trädgårdshänget. Ja. Mm. Alltså den lite så här att det är skuggigt men ändå lummigt, sköna soffor, man liksom kan kudda upp sig, lägga sig raklång. Wi-Fi finnes så man kan jobba, sen när man blir trött så bara stänger man datorn och fejdar ut. Otroliga timmar. Och sen så glider ju han fram som jag både kommer ihåg namnet på. Locko Abreu. Som har men han är tydligen som gig att han gör alla matcher på Al-Janoub. Panenka. Exakt. Ja, du känner inte igen honom nu för man minns ju honom med vildvuxen. Han var den som bara till stota katt eller? Ja, exakt. Fast ännu liksom kortare och liksom hela... Ja, men han ser ut som att han är föreståndare här. Liksom. Glider runt och är så här. Och det är han inte. Det ska inte utesluta, men det är ju också fan, det har man att se fram emot. Matchen, trädgårdshänget, faktumet att Tobbe Abreu är där, så han är alltid på Al-Janoub. Och om de får tekniskt problem igen och han ändå bara sitter och jassar. Liksom. Ja, han var inte skitstressad när liksom sändningen gick ner. Nej, det ska jag verkligen säga. Vi ska kolla på brassarna. 9-7-4, Neymar kanske tillbaka. Ja, han tweetade själv ut att han sitter James Brown. I feel good, I knew that I would. Så ja. Twitter ut den referensen. Ja, absolut. Han är stor på James Brown. Otroligt. Och Frida, du ska snart packa ihop. Ja, precis. Jag har inte riktigt bestämt mig om det blir någon match. Det blir kanske en... 9-7-4. Klart vid match. Ja. Grejen är 9-7-4, det är definitivt min favoritarena. Mm. Och det har också med var den ligger att göra. Alltså att den, du vill ha downtown-känsla? Ja, det är riktigt downtown-känsla. Mm. Jag vill inte ha det här mitt ute i öknen. Jag känner mig lite, jag tycker det känns lite obehagligt, lite isolerat. Jag vill ha lite liv och rörelse. Ja, annars Lina menar uptown girl. Exakt. Du har kört en klopp idag. Ja. Fan, vad trevligt. Och sen boomtown rats, eller vad fan är det? Tveksamt va? Den släpper vi också. Släpper det. Simon, du kämpar på med... Ananasen ska ner. Jag sitter och naggar på den. Jag vet. Kanon, alltså. Allt mitt är ditt. Ja, svinbra. Då släcker jag här nu. Yes. Ciao.